Brett Kavanaugh är mannen som nu delar USA och världen i två läger. Den amerikanska presidenten Donald Trump har nominerat juristen Kavanaugh som domare i högsta domstolen. Men innan någon kan bli domare i högsta domstolen så måste denne godkännas av senaten. Och efter att Trump nominerade Kavanaugh så har flera kvinnor klivit fram och vittnat om hur de ska ha utsatts för sexuella övergrepp av Kavanaugh. Kavanaugh själv nekar till alla anklagelser, och han försvarar sig ihärdigt av Trump. Den sistnämnde har även valt att håna Christine Blasey Ford som är en av de kvinnor som har trätt fram. Många väljer att tro på kvinnornas anklagelser, och två av dem är komikern Amy Schumer och modellen Emily Ratajkowski. Amy Schumer och Emily Ratajkowski greps efter demonstrationen. Bildkälla Manuel Valtcheseneta, APTT bild. Under torsdagen var både Amy och Emily, tillsammans med tusentals andra, i Washington DC för att demonstrera mot Kavanaugh. Polisen grep totalt 302 personer under demonstrationen. Amy och Emily var två av dem, skriver Times. I ett videoklipp som sprids på sociala medier så hörs en polis fråga Amy om hon vill bli gripen, varpå Amy svarar, ja, Amy Schumer greps. Bildkälla John Salangsang, Invision. Senare sågs Amy och Emily uppratade mot en vägg där de fick stå med de andra gripna. Vad Amy och Emily är gripna för är ännu oklart, men enligt Teams kan det röra sig om störande av allmän ordning eller olaga intrång. Amy Schumer, 37, är en amerikansk komiker, skådespelare och författare. Hon har synts i filmer som Trainwreck och i Feel Pretty. År 2016 uppträdde Schumer på Hovet i Stockholm. En svensk man ropade då att Amy att visa brösten, något som blev vida uppmärksammat. Mer om det kan du läsa här. Emily Ratajkowski, 27, är en brittisk modell och skådespelare. Hon fick sitt stora genombrott i videon till Robin Six Bloodlines år 2013, och därefter har vi sett henne i bland annat Gone Girl. Emily själv beskriver sig som feminist. Emily Ratajkowski greps även hon. Bildkälla Flavio Loscalzo, ANSA via APTT-bild.